så har vi ett roterande ordförandeskap. Och för närvarande är det Unionen som är ordförande, och därför lämnar jag ordet till Unionens förbundsordförande Cecilia Karlberg. Tack och välkomna hit till den här något försenade pressträffen, och jag vill börja med att beklaga lite grann den förvirring som uppstod när det till synes såg ut som om alla var klara, men det är först nu ganska nyligen som vi alla fem förbund har svarat ja på det här avtalsförslaget som vi har fått. Och jag önskar att jag är ett under av klarhet denna 30 eller 31 timme som vi nu är igång. Men för det är faktiskt en ganska stor stund när vi nu har tecknat ett avtal för de närmaste 3 åren på svensk arbetsmarknad. Det är vi 5 förbund inom industrin som tecknar de här avtalen. Det är ett avtalsvärde om 6,8% spritt över 3 år. Vi är särskilt glada över att vi har fått till ett nytt system för en deltidspension. Det är ett värde av 0,5 som är avsatt för deltidspensionen. Ytterligare frågor som är gemensamma är att vi har kommit överens om ytterligare en månad i föräldralöneutfyllnad, och det är en väldigt viktig fråga när det gäller jämställdhet att fler kan vara föräldralediga och få en utfyllnad av lönen. Sen har vi lite olika konstruktioner i de olika avtalen. För Unionens del kan jag säga att vi också har fått igenom individgarantier. Vi har fått igenom höjning av lägstlöner. Och jag tänkte inte hålla mig mera långrandig än så, eftersom timmen är kanske tidig men för oss ganska sen. Så att jag lämnar över till övriga, och sen svarar vi gärna på frågor. Jag kan bara komplettera med några saker när det gäller IF Metalls vidkommande. Så det är ju samma avtalsvärden. Det ser lite olika ut på de olika avtalsområden vi har, hur vi har fördelat avtalsvärdet på löneökningar respektive arbetstidsförkortningar. Men grundprincipen är densamma, det vill säga det är de 6,8% är det som är det avtalsvärde vi har för de kommande 3 åren. Och vi gör den bedömningen att det här är ett avtal som ger goda förutsättningar för reallöneökningar för våra medlemmar de kommande 3 åren. Dessutom är det särskilt trevligt att vi har fått till stånd tillsammans inom LO-förbunden en föräldraförsäkring som gör att LO-förbund som finns då inom ramen för Svenskt Näringsliv nu samtliga kan få från 1 januari 2014 6 månaders föräldralönestillägg. Det är vi stolta över, och det tycker vi är en bra insats för jämställdheten, både för vårt förbundsmedlemmar men också för naturligtvis alla andra LO-förbundsmedlemmar. Och vi kan väl konstatera på Sveriges Ingenjörer, vi har alltså skrivit på 11 avtal idag, och många av dem är av den traditionella typen, men vi är särskilt stolta över det avtal som vi slöt med teknikföretagen, teknikarbetsgivarna, där vi tar en för det området helt ny löneprocess som flyttar ut lönesättningen där den hör hemma, det vill säga i samtal mellan chef och anställd, istället för att den centralstyrs någonstans på företaget eller i koncernen. Vi tror att det här är betydligt bättre för individerna än den traditionella modellen. Och det som är bra för individerna, det är givetvis bra för industrin och därmed för Sverige. Ja, för GS vidkommande kan jag säga då att vi har 6 avtalsområden som idag har träffat nya avtal. Det är ju samma innehåll i princip som har redovisats tidigare här. Jag tycker att med tanke på en av vår grundläggande uppgift är att säkra våra medlemmars reallöner, och det är, tycker jag att vi har med detta avtal som vi träffar nu också kunnat åstadkomma för den här kommande 3-årsperioden. Någonting som jag nyss sa är väldigt grundläggande för oss. Jag vill också trycka på den här utökade föräldralönen som ju faktiskt är en jämställdhetssatsning som jag tror att det kommer att bli mycket uppmärksamhet runt, och som vi också ifrån GS sida är väldigt stolta över. Ja, ska jag säga någonting för livs då, så kan jag väl säga att vi har också lyckats uppfylla en del av de huvudkrav som de andra vi har gemensamt med de andra LO-förbunden.
Våra löneökningar uttrycks i kronor och ören och inte i procent. De är beräknade på en genomsnittslön på 25 000 som ju också var det samlade kravet från LO-förbunden. Och vi har också höjt avtalens lägsta löner med samma kron- och öresantal som de utgående lönerna. Det var också ett krav som vi hade gemensamt inom LO-förbund. Ja. Vad är kronförslaget för er polis? Det som beräknas för 25 000? Ja du Göran, det är från 1 april i år är det 2,87 i timmen. 1 april 2014 är det 2,93 och 1 april 2015 3,44. Till det kommer då den här delpensionskonstruktionen på 0,5%. Hur har det gått för GS när det gäller kronförslag på de avtalsområden som det är aktuellt? Ja, jag har inte det. Det gör ungefär 500, knappt 500 kronor första året här. Ni har fått kronförslag? Ja, alltså eller? Vi räknar alltid våra höjningar i kronor och ören. Det är... Jo, fast det är motsvarighet till vad procenttalet ger på 25 000. Ja, det är inte aktuellt på de avtalsområden som har varit på gång nu. Det kommer eventuellt att bli aktuellt för det avtal som vi ännu inte är färdiga med, nämligen skogsavtalet. Fler frågor? Jo, Cecilia, vad var det bästa med avtalet egentligen? Så det finns väl tre saker. Dels tycker jag att det är väldigt bra att vi har igen lyckats teckna avtal i ganska osäkra ekonomiska tider och vi har bidragit till att skapa en stabilitet för våra medlemmar som dessutom ger reallöneökningar. Så att lönedelen och lönenivåerna är viktigt. Den andra frågan handlar ju om deltidspensionen. Allt fler räknar man med att ska behöva jobba längre och det är ett väldigt viktigt krav för våra medlemmar att man kan få möjlighet att trappa ner när man då blir äldre och där har vi nu börjat skapa ett system där vi avsätter 0,5. Den tredje frågan då som vi har varit inne på är ju den viktiga frågan när det gäller jämställdhet och föräldralöneutfyllnaden. Men det är de här tre kombinationer, jag skulle säga nivån och deltidspensionen kanske allra högst. Var det värt att, ni sa ju nej i häromdagen till ett bud på 6,6%. Ja, det var värt det. 0,2 är inte särskilt mycket. Nej, det där är ju lite enkelt för sig. För kom ihåg två andra saker. Det som då inte fanns med i det budet, det var ingen föräldraförsäkring med. Dessutom fanns det oklarheter runt den viktiga frågan om deltidspension. Så tack vare det nöjet och tack vare att vi också har haft intensiva diskussioner, intensiva förhandlingar, så har vi löst frågan om delpension. Vi har löst frågan om en sjätte föräldralönemånad. Och vi har dessutom höjt nivån på hela samhällsvärdet. Så att sammantaget, det var nödvändigt då att säga nej. Likaväl som det nu är rätt att säga ja till ett rimligt bra avtal. För vår del var det ju också så att det här som vi sa nej till 6,6, där fanns inte krontalsförslag, där fanns inte satsningar på lägsta löner i form av kronor och öron, utan det var 6,6% rakt av. Och det vet vi att det accepterar inte våra medlemmar. Och det är den stora skillnaden mot idag. Hur mycket är föräldralönen värd? Så det beror lite grann på hur man räknar. Det är ju en del som kommer om du ligger under en brytpunkt och en del som ligger över en brytpunkt. Så att jag är faktiskt inte, vi har beräkningar på det, men jag är inte beredd att ge dig det rakt så här. Men... Det är egentligen inte så mycket pengar, men det är väldigt viktigt för den förälder som ska ta ut den här ledigheten. Det ingår i de 6,8. Nej, alltså det räknas inte av från de 6,8. Nej, utan det är 6,8 plus föräldralöneutfyllnaden. Ja. Jag skulle säga en orsak till att vi sa nej senast var ju också att vi inte fick den här nya löneprocessen då. Och där får vi ju också tacka hjälpen från övriga facken inom industrin att vi till slut fick igenom den. Det visar på att facken inom industrin håller ihop. Ja, frågorna haglar inte direkt så jag vet inte om vi ska runda av och återgå, övergå till enskilda intervjuer.
Vad betyder det här för sammanhållningen inom LO, det här avtalet som jag sett nu? Det är väldigt viktigt för LO-sammanhållningen och LO-samordningen. Det vi har lyckats med det är att klara hem en krontalspåslag som har varit en väldigt viktig fråga för oss. Som har varit ett oerhört motstånd ifrån våra motparter. På de avtalsområden där det här är aktuellt, där har vi krontalspåslag. Det andra har just varit det vi har nämnt, föräldralönedelen. Och genom att då tillsammans med andra förbund i LO försöka få igenom en försäkring mellan LO och Svenskt Näringsliv, vilket vi också har lyckats med, så tycker jag att vi har gjort ett väldigt, väldigt genomslag för att stärka jämställdheten för samtliga LO-förbunds kvinnor och män. Och inte minst för de medlemmar i förbund som har idag en ganska svag ersättning när det gäller föräldralön. Så att jag är stolt över att vi både har kunnat hålla samman inom facken inom industrin med ganska olika utgångspunkter men med gemensamma mål. Men också att vi har kunnat bibehålla och stärka den LO-samordning som vi har haft. Ja, tack så jättemycket för er uppmärksamhet och nu blir det då tillfället till enskilda frågor. Vi går direkt till Sveriges Television. Kan vi så? Ja, det är jättebra. Vi ska se hur det går där. Vi sätter det där.